God morgon från Pareto-desken. Idag är det fredag den 11 maj och S&P stängde igår ner 0,17% samtidigt som Nasdaq var upp 18 punkter. Vi hade också i morse en mixad öppning i Asien. Mitt namn är Emil Ekholm, fastighetsanalytiker. Igår kväll meddelade SBB att man har sålt ungefär 91% av sitt innehav i JM. Motsvarar en försäljningskurs på 148,1 kronor per aktie, vilket också är samma pris som stängningskursen igår kväll. Man gör detta då för att stärka sin kortsiktiga likviditet och man får in ungefär 2,8 miljarder. Vi räknar dock med att det kommer ha en negativ effekt på eget kapital med ungefär 10% och EPRA NRV med ungefär 7,5%. Samtidigt som utdelningen som man då får från JM-aktierna minskar från tidigare ungefär 293 miljoner till 27 miljoner årligen. Givet att vi ser likviditeten som den största risken i SBB så ser vi det här som positivt för aktien på kort sikt. Även om det är så att man tar en smäll på eget kapital och att man nu i framtiden kommer att erhålla mindre utdelning från JM-aktierna. Med oss idag så har vi också analytiker Niklas Wahlström som ska prata om Orren och Renewcell. Tack! Ja, idag så släppte vi först en uppdatering på Orren Energy där vi egentligen uppdaterar våra elpriser med leading data provider Volue. Deras energipriser är då egentligen markant lägre 23-24 än vi hade förut, som där låg lite runt 100 euro per megawattimme och nu ligger det runt 70. Och det som är viktigt egentligen här är att 2023 så ser man en mer kapacitet från onshore wind men också en bättre hydrologisk balans samt att man får en finsk reaktor som kan egentligen komma igång som förväntningen då på elpriserna ligger lägre. Sen mer långsiktigt så förväntar man sig då att det trappar ner men relativt höga priser fortfarande efter det som har hänt med invasionen i Ukraina och högre gaspriser men att över närmsta par decennier egentligen så får man då sakta men säkert sänkande priser i emissioner och i fuel, vilket gör då drivet lägre pris samt också man får en bättre balans på renewables och mer transmission lines som gör att det allmänt blir mer snarlikt varandra i olika regioner när det kommer till priser. Vi ser då egentligen fortfarande att aktien bör handla med en premie på 30% givet att vi fortfarande inte sett informationen kring greenfield investeringar som de bolaget har signat deals för men ändå inte disclosat egentligen mer detaljer kring. Så att vår riktkurs på 21 kronor är en 30% premie på själva navet som är står på 16. Sen så snackar vi också idag lite om Renewcell. Så vi hade en site visit på fabriken Renewcell 1 i Ortviken i Sundsvall. Och det är egentligen vad key takeaway egentligen att man kan förvänta sig att de fortsätter rampa upp. Man ska ha respekt för det tar tid. Och sen också att det finns antagligen stora ledtider för att köpa in en till torkare egentligen som en lead item som kanske tar typ 1-2 år att få fram och det är någonting som man egentligen kanske skulle vilja beställa i rimlig tid om man då ska egentligen fortsätta med ytterligare expansioner så då bolaget stackar lite mer konkret också om och gav ett exempel på hur det skulle kunna se ut och hur mycket investeringar man ska kunna få samt en annan intressant punkt var då att det finns potential till högre prissättning givet att inköps eller OPEX för att ha lite sustainable material i kläderna är en väldigt liten del. Och det skulle egentligen kunna ge en bättre prissättning för då själva produkten framgent. Så att, lite intressant takeaways från CMD men med huvudpunkten att då det finns potential till ytterligare expansioner i framtiden som skulle gynna aktieägare också som vi tycker är spännande som vi själva har pensat in egentligen i vår värdering på bolaget. Men med det så vill vi tacka för oss och önska er en trevlig helg. Ja, tack så mycket.